Låt mig måla upp en bild som jag tror att du kommer relatera starkt till. Du är bjuden på en stor festlig tillställning där det kommer att finnas ett hav av god mat och drömmiga efterrätter. Du längtar så mycket efter den dagen att det nästan gör ont i kroppen, och bara tanken på mängden av föda du kommer att mosa i ditt face gör dig knäsvag. Jag vet, försök inte ens. Om du kollar liknande videor som denna gillar du mat minst lika mycket som vi. Inget skamligt i det i och för sig. Det gäller att upprätthålla en balans där man kultiverar en hälsosam livsstil samtidigt som man släpper loss några enstaka gånger. Åter till bilden jag var mitt uppe med att måla. Även om din dagliga kost är välbalanserad som Philippe Petit på linan mellan World Trade Center-tornen, vet du likväl att du kommer att göra kaos när dagen kommer. Och eftersom saker har sitt pris, efter effekten av en ärofull bankett kommer att vara oundvikliga de nästkommande dagarna. Puh, upplåst, knappt får skorna på, slö, orkeslös, kan inte ens se mat något mer. Känslan av att magen är på väg att spricka när som helst av minsta lilla papercut. Det enda du önskar dig i den stunden är en stor balja med kallt vatten att sörpla ur, vilket är svårt då du inte har någon plats. Du vill ha frukter, grönsaker samt en lång och söt godnattssömn. Känner du igen dig? Visst är det magiskt att exakt samma upplevelse har erfarits av många andra, oavsett bakgrund eller status. Nästan som att våra liv är en och samma film som spelas på loop och observeras från olika perspektiv. Vi är ganska unika på vissa sätt, men ganska lika på många andra. Lång historia kort, frittata är en exceptionellt god brunchrätt för dig som är matbakis, som har njutit lite extra genom dina smaklökar och behöver 2-3 dagars detox. Frukter, grönsaker, kvarg, lätt yoghurt. För att göra det hela mer aptitligt börjar vi med att omvandla dina grönsaker till en simpel frittata. Nu har jag nämnt det 2 gånger, men vad är frittata undrar du? Det är en italiensk twist på omelett som har tydliga skillnader i tillagningen. Omelett måste stekas snabbt medan frittata trivs bäst med långsammare tillagning under lägre värme. Första gången jag fick höra om denna sköning lät det som en sån där påhittat italiensk rätt som egentligen är amerikansk. Du vet, som fettuccine alfredo. Men tydligen görs denna äggröra i vissa italienska hushåll. Det bästa med frittata är att du kan slänga in i pannan exakt det du har kvar i skafferiet. Eller lyxa till med fina köttbitar, salsiccia samt havsprodukter. Exakt som pizza. Eftersom vi snackar om matdetox här så drar vi avsevärt ner på allt det fettiga. Grönsaker ska vara stommen i din kost för de kommande dagarna. Du kryddar och rostar dem på bästa möjliga sätt, slänger in i en panna och häller över äggblandning som blir färdig på 2 snabba. Har du en gjutjärnspanna? Ännu bättre. Du kan alltid avsluta sista 5 minuterna av tillagningen i ugnen och få en finare färg samt konsistens på ytan. Rättens flexibilitet kan liknas med shakshuka som vi redan har presenterat på kanalen. Du bör nog akta dig för frittata dock. Den största nackdelen med denna latmat är att det simpla är alltid att föredra.